Tyvärr så är det bara att konstatera att övervakningsstaten, den är här nu. Det är många faktorer som har samverkat. Dels har vi den tekniska utvecklingen som gör att det nu är tekniskt möjligt för politiken och myndigheterna att bedriva all den övervakning som man kanske hela tiden har velat ha. Dels kan man konstatera att det finns en bred politisk majoritet i riksdagen för ökad övervakning. Och tyvärr så finns det också en uppenbar majoritet av allmänheten, en majoritet i opinionen för ökad övervakning. Och det kommer ju i spåren av ja, våldsbrottslighet, skjutningar, terrorhot med mera som naturligtvis skrämmer upp folk. Men att övervakningsstaten är här på riktigt nu, ja, det får ju inte innebära att eh, kritiken tystnar. Tvärtom så är kritiken mot övervakningsstaten viktigare nu än någonsin tidigare. För det är nu det blir farligt på allvar. Det är nu när verktygen finns på plats som det finns en risk för att eh, myndigheter eller enskilda personer som har tillgång till de här systemen kan missbruka dem. Det är nu det finns risk för ändamålsglidning. Inte minst så gäller det att vara uppmärksam på vad övervakningen innebär när det gäller våra mänskliga rättigheter och våra medborgerliga fri och rättigheter. Till exempel när det kommer till rätten till privatliv. Jo, det är en mänsklig rättighet. Varje människa har rätt till privatliv enligt Europakonventionen om de mänskliga rättigheterna. En konvention som Sverige har skrivit på och förbundit sig att följa. Och det här är ju en fråga där principer står i kontrast mot systemen. Därför att varje form av Avlyssning eller övervakning innebär ett intrång i människors rätt till privatliv. Och det här är som sagt det är ingen liten fråga utan den personliga integriteten är så viktig att den alltså bedöms vara en mänsklig rättighet. Därför måste man ställa vissa krav innan man får, innan man kan och innan man skall använda övervakning. Och det är att det ska handla om allvarlig brottslighet. Man ska inte göra som man har gjort med datalagringen. Som då lagrar data om alla svenskars telekommunikationer och datakommunikationer. Eh, datalagringen har ju använts för att eh, jaga fildelar och för att låta Skatteverket snoka i människors privatliv. Eh, och jag menar bagatellartade brott. De, de når ju inte upp till den allvarlighetsgrad som krävs för att det ska vara motiverat att göra ett så stort ingrepp i människors rätt till privatliv som övervakning innebär. Och när det gäller datalagringen, ja då är det ju hela folkets rättigheter som kränks. Inte bara um, de vars information man hämtar ut. Och Det här har Europadomstolen försökt förklara för Sverige flera gånger. Att man får inte lov att övervaka hela folket utan att det finns någon misstanke om brott. Men det, det struntar ju då Sverige i. Och det är oroväckande att man tar så lätt på de mänskliga rättigheterna. På medborgarnas fri och rättigheter. Därför att syftet med de mänskliga rättigheterna. Syftet med att vi har fri och rättigheter, det är ju att de är vårt skydd mot staten. De är vårt skydd mot övergrepp från överhetens sida. Från statens, från politikens, från myndigheternas sida. Skälet till att vi har våra grundläggande fri och rättigheter är att vi inte ska kunna bli utsatta för maktövergrepp från staten. Så därför är det ju extra allvarligt när staten och våra politiker med justitieministern i, i spetsen gör våld på de här, de här principerna. På de här eh, mänskliga grundläggande rättigheterna. Eh, man gör ju, alltså det, det handlar ju om att man, man begår ett principbrott som är av en sådan art så att, att det är precis det de här rättigheterna handlar om att man inte ska kunna göra. Och det är därför som de här eh, fri och rättigheterna kallas för grundläggande. För de ska inte kunna ruckas på. Men det gör man ju uppenbarligen i alla fall. Och nu när övervakningsstaten är här. Ja, då är det ju som sagt viktigare än någonsin att eh, kritiskt granska den. Att se till att det inte blir någon ändamålsglidning. Att se till att politikerna inte sätter ribban för lågt. Och att se till att myndigheterna och människor som arbetar på myndigheterna inte missbrukar de här verktygen. Det här är verktyg som är så kraftfulla så att de skulle kunna användas för att förtrycka hela folket. Nu är förvisso våra politiker idag förhoppningsvis goda demokrater och snälla och trevliga människor som inte vill oss något ont. Men ja, dels vet vi inte vilka politiker vi har imorgon. Och dels så räcker det inte med att inte vilja ont. Därför att vägen till helvetet är som bekant oftast ensatt med goda föresatser. Man inför övervakningssystem utan att tänka efter för det. Och innan som man vet ordet av, ja, då befinner man sig i en situation där det blir ett demokratiskt problem. Som sagt, helst skulle vi inte vilja ha den här övervakningen. Men nu är vi där, i storebrorsamhället, i övervakningssamhället. Nu är det upp till alla oss som som har arbetat mot att den här övervakningen skulle införas. Nu är det upp till oss att dels hålla ögonen öppna efter ny övervakning och se till att, att den inte införs och påpeka vad som är för problem med den. Men framför allt just nu att påpeka problemen med den övervakning som redan har införts eller är på väg att införas. För det finns gott om problem. Jag nämnde datalagringen och och att den kolliderar med de mänskliga rättigheterna. Det finns även praktiska problem som till exempel med hemlig dataavläsning. Där polisen vill kunna använda säkerhetsluckor i våra datasystem för att gå in och avlyssna, och övervaka och kontrollera människor. Säkerhetsluckor som, om polisen ska kunna använda dem, måste förbli öppna. vilket skapar en risk för, för angrepp från andra krafter, Till exempel kriminella eller främmande makt. Och Dessutom så vet vi ju från till exempel amerikanska NSA att sådana där övervakningsverktyg ja, de tenderar att läcka och att hamna i orätta händer och på så sätt så blir vi alla mindre säkra. Därför så fortsätter kampen mot övervakningsstaten och du följer vad som sker på femtejuli.se.